Tja allesammans och hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till våra kanaler här igen. Hoppas att allting är bra med er. Med oss är det ju riktigt bra där. Det är det. Och det finns ju ingen anledning att det inte ska vara bra. Nej. För då var det lördag. Exakt, och det är ju någonting vi gör väldigt speciellt och som jag tycker är väldigt gött. Och jag tror du tycker det är förbannat gött också. Ojo. Och det är att vi avnjuter just lördagsölen. Jajamän, och nu är det ju så att nu går vi in i juletider. Det är pynt och det är julbockar och det är tomtenissar och hela köret. Och vi tänker att då vill ju inte vi vara sämre än att vi hockar på den här trenden. Exakt. Och dagens lördagsöl, om man säger, för den här gången så blir det ju jultema. Och min vän och kollega ska guida igenom lite grann vad det är som gäller då. Exakt, och tack för den överlämningen. Och de, som sagt, vi åker till Göteborgs nya bryggerier ute i Frölundatrakten. Och den heter Christmas Sessions IPA. Och Göteborgs nya bryggerier, som sagt, är inte nya för oss. Nej, inte namnet till trots det. Vi testade ju deras kronlager. Jajamensan. För ett tag sedan. Jag vet, den ska ju finnas här på IGTV, så att den kommer ni nog hitta om ni scrollar bakåt lite grann här. Men den var bra. Och vi känner att nu har vi varit i vägens sväng. Vi har ju varit ibland i Storbritannien, tillbaka till Göteborg igen. Yes. För senast var i Kista då förra gången där. Och känner vi att nu är vi tillbaka hemma igen. Och lagom till jul, så att säga. Så blir, ja, men det är ju alltid gött att vara på hemmaplan. Det är så här i, ja, lite för tidig juletid då, så att säga. Ja, men vi tänker att nu står ju de här på hyllorna fulla med massor av julöl. Så att det kan ju hända det att, som vi nämnde i förra lördagsölen, att nu kan det ju komma att bli en del julöl framöver. Amen. Så att vi stampar av direkt här hemma i Göteborg. Det gör vi. Och det är väl egentligen det att vi håller på det här och gidrar runt. Folk vill ju inte höra oss prata. De vill ju se oss dricka det här. Så att vi kör. Vi korkar upp julöl alltså i en IPA-format. Ja. Det kan bli en intressant kombo, för jag menar, julöl i sig brukar vara ganska tunga. IPA brukar vara ganska lätta. Ja. Nej, jag har faktiskt ändå förhoppningar på denna. Ja, absolut. Alltså, man går ju alltid in med att ölen ska vara bra, såklart. Men just det här, det är något speciellt med den här. För jag tror mycket det är att det är kronlagen som ligger i fatet eller lite grann, att man så här, vet, satt ribban högt. Ja. Så att återigen, vi ska inte hålla på och köta så jävla mycket, utan nej, vi kör. Det gör vi. Skål. Skål på er. Du var ju inne på rätt spår. Den här var fin. Den här, ja. Och återigen, som jag var inne på, julölen brukar vara ganska tung. IPA brukar vara ganska lätt. Och kombon däremellan har ju ett vars nya bryggerier lyckats med kanon. Kul att du använde just det här uttrycket, för det var det jag skulle också göra. Att kort och sist, Göteborgs nya bryggeri, ni har gjort det igen. Ja. Alltså, man känner sig ju på något sätt alltid väldigt liksom att man är på något sätt väldigt partisk i det hela på något sätt. Att man, så här, man favoriserar och så här, just det, det är väldigt mycket lokal öl vi gör och så. Men fan, varje gång man gör en öl härifrån de här trakterna här, och framförallt från Göteborgs nya bryggeri, så blir man inte besviken. Man blir ju inte det, utan jag tycker att varje, jag har ju druckit många Göteborgs nya bryggerier, även den pilsen de har gjort. Ja, den är fin. Men de har lyckats med varje öl de har gjort. Den har alltid varit god. Ja. Och det är så här, det är ju på något sätt där att det är ju den här, man kan dricka den som den är. Oh ja. Likväl som till mat. Oh ja. Och båda gångerna, vid båda tillfällena, så tycker man ju ändå att den är liksom, det är sånt självklart val på något sätt. Ja. Och plocka fram den när man ska äta, om det är grillat eller om det är liksom, ja, med fisk eller whatever liksom så. Eller som nu är till ett julbord. Ja, och det kommer ju det roliga liksom, att nu är det ju så mycket du kan välja på. Ja. Det är liksom, det är ju så att det är sött och det är salt och du vet whatever liksom, det är ju hela paketet där. Och då har du ändå en öl här som, den kommer att funka ändå, liksom, den, definitivt. För att den är inte så tung. Och liksom, den har en väldigt fin ändå, sötma liksom, om man säger. Ja. Så att Den här till en god Jansson eller en god inlagd sill.
För fasen, bara kör. Ja, så att jag tänker så här att vi kan väl egentligen hoppa till betygerna här nu. För ja. Att det känns ju lite som att bara i den här lilla recensionen som vi har gjort här så har vi väl lovordat ganska ordentligt. Så att egentligen nu bara får det en siffra på det. Och jag tänker, jag började sist gång så jag lämnar över den bollen till dig denna gången. Ja, nej, jag kan säga så här att ja, tack, vi tackar för det, vi tackar för det. Men jag... oj, fan du, jag hoppar mellan... Jag hoppar mellan en... nia och... mellan 9 och 10 faktiskt där. Mm. Jag kan inte bestämma mig riktigt där så att jag... jag nej men jag drar till på en... fan jag drar till på 9,5 bara in emellan så. Som han var inne på förra videon så kan man ju tro att vi har riggat allt detta. Men det har vi faktiskt inte gjort. Vi är väldigt överens. Vi är väldigt överens och vi ligger på väldigt samma nivå när det gäller öl. Tycker du har på bedömning om man säger så. Och hade jag fått börja så hade jag också sagt 9,5. För att den är förbannad god. Och den ligger fortfarande, den ligger så pass högt upp. Samma sak med Kronlagen vill jag för mig. Vi satte också väldigt högt upp på den betygsrankingen. Man kan säga så här att det 9,5 till 10 kan vi säga. Det är så att egentligen skulle man kunna ge en 10 också då. Ja, det, absolut, men det, det är en väldigt, de har satt ribban väldigt högt för fortsatt producering av sin öl om man säger. Absolut. Eller framförallt kan man ju säga också att de fortsätter hålla gott, kort och gott, de fortsätter hålla en hög nivå på sin produktion. Mm. Så att egentligen ta chansen nu när det är dessa tider och plocka upp den här ölen, men svep igenom hyllorna och plocka upp fler öl ifrån det här, som från det här bryggeriet, för absolut. Det är liksom, det finns riktigt mycket bra att välja på. Det gör det absolut. Och jag kan säga så här, det är inte den sista Christmas IPA från Göteborgs nya bryggeri som jag dricker i år. Nej, det kommer nog bli fler innan klockorna klämtar för nya året. Exakt. Så att, någonting annat du vill tillägga så här liksom innan vi rundar av detta? Nej, men det var ju som du var inne på förra videon. Har ni några goda tips? Gärna på någon julöl. Eftersom vi närmar oss de tiderna nu och det finns en uppsjö. Tipsa oss genom DM, Messenger eller vad som helst. Så ska vi göra vårt bästa för att hitta just din öl. Jajamän, för vi är inte de som är de. Utan vi testar gärna, för att det är alltid någonting som slipper undan oss, som man säger, så som jag missar. Som vi gärna från era hjälp uppmärksammar. Så att bara hojta till där. Och glöm inte att följa oss på Facebook och Instagram. Se till A-cast. Folk ni... ja, exakt, vi driver ju podcast också där på Acast. Och även den får ni ju hojta till med vad ni tycker och tänker om där. Och se till folk ni känner och så vidare. Och hjälp oss att växa som kanal där. Så ska vi se till att leverera schyssta grejer med både lördagsölen och lite annat smått och gott här. Absolut. Ja, men med det sagt där, ha en riktigt god fortsättning på denna lördag. Ja. Och ja, vi får väl ta, vi drar en skål till faktiskt. Vi gör det. Vi bjuder på en till. Skål. Skål. Här på er. Ja. Den här ska jag njuta av resten av kvällen. Definitivt det. Och ja, det är egentligen bara slå sig ner i soffan, njuta av ölen och tänka att då var det lördag. Ha det gött. Ha det gött.